Christian Bruna Rojas, om du vill ta denna Malin Karlberg till din hustru, att älska henne i nöd och lust. Ja. Då frågar jag dig, Malin Karlberg, om du vill ta denna Christian Bruna Rojas till din man, att älska honom i nöd och lust. Ja. Som ett bevis för det löfte ni har gett varann så har ni ringar som ni nu kan ta fram. Ut i livet och åter till vardagen, så minns den kärlek till varann, den aktning för varann som ni har känt just nu i den här stunden och som har lett er ända hit. Med de orden så förklarar jag er som ett äkta par. Ni är gifta. Hurra! Ni får kyssa varann som äkta par. Väldigt kära ut. Grattis. Grattis så jättemycket. Grattis. Grattis. Det var en riktig kyss där. Stort grattis. Det, grattis. Jag måste ta chansen att krama om er båda två. Tack här så nu. Mycket. Hur känns det? Jo, det känns mycket bra. Mm. Ja, lite tårar i ögonen. Lite tårar. Men du känns... stabil och cool. Ja, än så länge. Hörrni, vi har fått en hälsning till er också. Till Christian och Malin, ett stort grattis och lycka till från oss hemma i huset. Från Nils, Monica, Thea, Oliver och Kasper. Det... ja. Tack. Tack. Hörrni, vad jag har förstått så ska ni nu efter den här juridiska vigseln sticka iväg och gifta er enligt er övertygelse. Berätta om det. Ja, vi är buddhister och vi ska vigas på en buddhistisk ceremoni då. I eftermiddag? I eftermiddag, ja. Och där förklarar man inte då bara enskilt paret, utan där viger man hela familjen då. Det är så en buddhistisk ceremoni går till. Så man förenar hela förenar familjen. Förenar två familjer. Ja, äktenskapet är inte mellan två personer, utan två familjer. Exakt. Det är en fantastisk tanke och det är ju så sant. Mm. Ja. Hur kom det sig att ni bestämde er för att skriva in till oss och fråga om ni kanske kunde gifta er här först? Ja. Vem var det som gjorde det förresten? Det var jag. Det var du? Ja. Och vad tänkte du när du fick höra? Jag tänkte bara, ja, men så är det med Christian. Man vet aldrig vad det blir imorgon. Även om man har bestämt något så blir det något helt annat. Så det är lite så det är. Det är en del av tjusningen. Ja, men den make som du nu precis, har valt. Precis, min make. Nu måste man planera kanske och fråga först. Men blir det annorlunda när ceremonin på eftermiddagen då, liksom rent praktiskt? Nej, utan det är precis som vanligt. Utan själva ceremonin går ju till så att man dricker japansk sake. Först så delar vi skål och sen så då, eftersom då jag ska förenas med Christians familj och vice versa, så dricker då mina föräldrar ur Christians skål och hans föräldrar ur min skål. Mm. Och därefter så är då våra familjer förenade och då är vi vigda. Mm. Men det är ni redan nu. Ja, precis. Ni kommer att gråta andra gången här nu. Nej, det vet jag inte. Någon tår kommer det komma säkert. Ja, men det ska du göra. Ja, vi är väldigt tacksamma över att vi fick vara en del av eran stora dag faktiskt. Och varmt lycka till även i eftermiddag. Ja. Och ni är så fina. Ja, tack så mycket. Tack. Och det bästa var nästan kyssen. Ja, det var en skedigaste kyss på hela morgonen. Det var övertygelse. Jag tror de är kära i varandra. Det tror jag. Det kan vara så. Vi kommer ju komma tillbaka med de sista av våra vigslar för just den här dagen. Den magiska bröllopsdagen 12-12-12 som vi firar efter bästa förmåga måste jag säga. Häng med.